klasskompis. Vad var hon hette? Felicia. Felicia. Vad är det för namn? Jag kommer från Stockholm. Hon är lite Elias. Hon är lite krispig sån också. Man kan ju inte rå för vad man heter heller. Du, man kan inte rå för vad man skrattar heller. Så. Vad stor har du? Hur svårt kan det vara att bara sova? Ja, det kan vara annorlunda bara hemifrån på natten. Espes, nu går vi. Vad sa? Vad står det där? Ja, det är bara en massa olika namn. Krispinsson. Jo. Tjena. Hej. Ja, vi är här nu. Jag och Siv. Vi skulle träffa... Felicia. Felicia. Ja. Ja. Ja, välkomna. Okej. Okay. Då kommer vi.